Ciao. Velkommen tilbake til GTA Online. I dag så skal vi ta et steg fram her og... Det var en kompis. Og hoppas at inte vi ser en snubbe med shotgun. Herre igjen! Spring! Jag såg min kompis gömma sig inne på här toaletten, okej? Här! Vi gömmer oss här. Okej. Vår kompis tog honom! Ja, men det funkar. Ni vet att jag var jättefeg som gjorde det där, va? Alltså, det jag borde gjort. Jag ser Filip. Filip ligger illa till, okej? Filip ligger och fightas med någon jäkla snubbe med shotgun. Man går ju till och hjälper till, såklart. Men jag sprang för livet för att jag var skiträdd. Jag visste inte hur jag skulle reagera. Jag trodde Filip var död. Jag trodde aldrig jag skulle hinna till honom med tid. Men det verkar som han tog Simpa. Och va? Bra jobbat, man. Han dödade Slasher. Vi kör i alla fall vidare i Slasher då, och det är så roligt. Och vi ska ta ett steg fram här igen utan att hoppas att vi ser... Snabbt kan vi... Filip den andra frimaxen. Ja, bara vi ska ta ett steg fram här. Jag hoppas vi inte ser en snubbe med shotgun. Får ett jäkla shotgun-skott i axeln. Den där snubben, backa! Vår kompis, vad gör han? Han lyser honom, han bränner honom i ficklampan. Matterappan, vad bränner honom i ficklampan, såg du? Skön grej. Okej, här kommer han. Nej, han kom hit, sprick, nej. In här! Åh, jäklar! Jag kan inte ens... Jag stod på bordet! Jag stod, han bara fade, han bara drar! Alltså, nej! Han är så jäkla läskig! Ta honom! Han tog oss! Fint! De fightas! Hej, jag var kompis! Hur går det för vår kompis? Ska vi få se? Spana på... Vad tog han? Han tog honom! Vår kompis tog Filip! Alltså, det här är så roligt! Alltså, jag älskar Slasher, det var Simpan! Jag gör att jag kommer in i det där rummet, okej? Okay? De gömmer sig, de är rädda, det är så här mörkt, de har bra gömställen, okej? Okay? De gömmer sig här, jag kommer in, ställer mig på bordet, har mördat 2 meter bakom mig! Jag var hemskt som jordnare, stackarna! Alltså illa. Jag gillar att vi var 3 personer, där snubben bara går in i rummet och bara, hallå, är någon där inne? Han ser en snubben, man börjar skjuta honom. Han springer ut, så kommer en till. Han bara står där, bara 3 snubben bara springer mot honom, bara, oh shit. Är det jobbigt? Vi ska gömma oss här, ska vi? Åh nej! Öppna dörren! Spring! Vattenrappan! Hallå! Han stängde ut oss! Jag ville komma in! Det där var det läskigt. Vand igen! Vi tog det! Matte! Du svek mig! Matte alltså! Vi försökte komma in i rummet, han bara blockade den från andra sidan. Nej, jag var illa alltså, jag svek. Alltså, det är så roligt, Slasher. Det är det roligaste något, jag älskar det verkligen. Ja, det är bra grejer. Det gick helt okej för oss alltså. Det var jobbigt, alltså Slashen var inte den enda runda, va? Nej, det var någon runda vi såg och tog selfies med folk. Jag suger tiden på att jag skulle simpa. Nej, det gör han inte. Det gör han verkligen inte. Det är bara väldigt svårt spel att lära sig alltså. Men det är askul. Som skulle skriva, nej, jag suger inte. Verkligen inte. Men det är så jäkla kul, Slash, alltså. Det är roligast någonsin. Hur som, får ni kolla på mer Slash-avsnitt och mer rekommenderade videos, kan ni trycka upp i högra hörnet och se en spellista som är rekommenderat med massa schyssta videoklipp ni kan kolla in. I nästa avsnitt kommer vi köra Slash 23. Jag är taggad på det. Det kommer nog bli askul. Tills dess, låt på den så grymt bra, så syns vi nästa avsnitt av Slasher.